Jag skulle vilja komma upp minor? På taket. Kan du lägga ny mina i våran trafik? Aj, du klippade mig. Varför är den här förbordad? Hallå, är jag mutad? Nej, jag lyssnar. Nej. Har du bajsat på dig? Har du minor och kan du lägga den i trappan i så fall? Ja, jag lägger den. Jag hade inte minor, jag hade en molotov som jag kastade på själv. Jag trodde jag hade minor. Yes. Lead gameplay. Det tog 6 skott med en F-tacken och dödade honom. F-tacken är svinbra. Alltså, alltså ät mitt kiss. Nej, du, exakt. Kisset, ät det. Nej. Jag kom... Oj, nu ska jag säga... Det kommer aldrig bli klar. Nej, men det kommer aldrig bli klar. Nej, men jag kom in från... Jag kom in från gulag. Ja. Jag kom från gulag. Men vad i helvete? Jag kom från gulag och landade och tog en attack och dödade en kille på stoppa. Bam boom. Fan vad nice. Där var det klart. Sparky. Turken. Tjena Ben. Vad kör han för vapen? Kör han F-tack eller? EBR antagligen. Den är OP. Han hade inget sikte, han körde ju Iron Sights. Det kan man göra. Tog en Ben, en. Han, en, höjde sig där borta. Han är Ben. Jag har en. Men alla idrottsmän, eller nästan alla, spelar för ett lag till eget. Djupt. Djupt, verkligen djupt. Nu tar vi dem. Nu tar vi dem. Och där är det folk! Aj! Vad är det som händer? Kan det bli ett skjut bakom? Va? Kan det bli ett skjut bakom? Vad är det som händer? Det är ju folk här va? Nej, det är inte folk. Gå in här. Alltså humle och dumle alltså. Det är folk här tror jag. Oh jävlar. Jag är broken. Det där är players. Dabab! Jag breakade någon där inne. Okej, jag slänger... Jag har någon där inne. Ja. Ja, vad fan är det här för man? Ja, hjälp mig, det är en bot. Skjut! Ja, vänta, kom på mig, jag är interrogator. Vem är du? Där. Jag vet inte om jag lyckades med min precision mot er. Jo, men det är den här ju. Jag var den här död. Ni hade ju precis krig med massa. Jag är död. Han är död. Okej. Okay. Vad snack. Vi måste upp. Går du upp eller? Oj! Och jag måste ladda om. Vad fan är den? Har du hittat den? Nej. Hallå, ta bomben. Vad håller du på med? Access your loadout. Då frågar jag igen. Är det någon av er? Fan bra. Du måste nu fråga en gång till, Janne Ström. Janne. Klonas, hur kan du inte tycka att det är kul?
Jag lyssnar inte på vad ni säger. Okej, hörni, får jag bara säga en sak nu? Ja. Ja. F-tack. Den är underskattad. Jag bara säger det. Nej, kan någon nu mute honom? Det fick vi. Ja, bra. Okej, ska vi ta och träffas va? Eller ska vi bara ja, det är ett kassaskåp precis under oss, så att du vet. Men man säger. Det är inte riktiga ord alltså. Nej, verkligen inte. Jävlar, så du ser. Ja, det gjorde jag. De är huset bredvid mig, huset bredvid här. Där. Han granatar mig, han träffar mig nästan. Jag downar honom. Stilar man honom. Oj, det är fler. Ja, det är fler här förstås. Nej. Nu kommer de bakom mig. De skjuter inte. Men jag såg honom inte. Vad fan?